Härligt hörni, varmt och hjärtligt välkomna ska ni vara till dagens livesändning. Fredagen den 18 i 12, den 18 december. Och lite fredagsmys här på Studieförbundet Vuxenskolan i Västmanland. Med mig då, Johan Ljungqvist. Jag har ju varit med här ett par gånger senaste månaden. Men förra fredagen missade jag tyvärr. Men innan det är ett par fredagar på raken. Och nu är jag tillbaks igen. Ja, ni kanske trodde att ni skulle klara er undan. Men nej då, jag är tillbaks. Jag hoppas att ni tittar och att ni lyssnar och sjunger med nu, för vi kommer köra lite julsånger och lite sådär. Med mig idag så har jag ju lite, jag har lite backup, lite förstärkning. Vill du presentera dig själv? Ja, Josefin Antonsson heter jag. Har varit med lite då och då, men ja, inte på livesändning. Jag var med en liten snabbis i veckan nu på en livesändning. Just det. Och det var då vi tänkte att du skulle naturligtvis vara med här idag också. Så att ni får även höra en vacker röst här idag. Inte bara min gamla skrovliga stämma. Om ni tittar nu då. Och sådär, så gör gärna en tummen upp eller ett hjärta eller någonting sånt där. Och sådär, skriv någon kommentar eller något, så vi vet att ni är där. Så vi känner att vi sjunger och spelar tillsammans. Det betyder mycket för oss. För vi sitter ju bara och tittar rakt in i en kamera. Och bakom kameran ser vi också vår fantastiske Paolo förstås. Som är, vad ska man kalla dig för? Är du produktionsansvarig? Någonting sånt där. Han är hela produktionsteamet i en person. Det är imponerande tycker jag. Han kör ljud, han kör ljus, han kör allt. Grym kille. Och fantastisk kollega. Det kan vi ju nämna också, Jossan, du är faktiskt dotter till en annan av mina kollegor, Sivan. Så att, ja, du tillhör mer eller mindre SB-familjen du också. Ja, jo, man blir indragen då och då. Det låter som en sekt. Nästa. SB-sekten. Nej, så är det väl kanske inte. Jo, jag sa ju också att vi kommer spela lite jullåtar och försöka liksom mangla in lite julstämning i oss allihopa kanske. Vi har tomteluvorna på oss som ni ser. Jajamän. Jag har julflugan på mig idag till och med. Ja, jag har en jultröja, ja. Jultröjor och här sitter tomten och sen lite julstjärnor och vad heter det där? Amaryllis, va? Ja, vi säger. Jag tror det. Och jag laddar på med lite jullåtar. Men, så jag vet inte om ni ser eller inte, men här ligger också min gamla vanliga pärm. Så vill man önska låtar, det kan vara jullåtar, det kan också vara andra låtar som man gillar och sådär. Då är det bara att man skriver det i kommentarsfältet. Antingen om man vill önska en jullåt eller om man vill önska någon helt annan låt. Det kan vara vad som helst. Någon gammal goding sådär som man vill höra eller sjunga med i. Då är det bara att man skriver det i kommentarsfältet. Så gör gärna det. Skriv en kommentar. Det är bara trevligt, det tycker vi. Sen tycker jag också, jag måste bara säga det här innan vi tar första låten. Kom ihåg att dela det här också. Ni vet, sharing is caring. Man delar med sina kompisar. Dela det här på era sociala medier också. På Facebook eller någonting. Var ni nu tittar och sådär. Bra, så dela med er. Det tycker jag är viktigt att man gör i sådana här tider. Och runt jul och grejer. Ja. Alla dagar på året i och för sig. Alla dagar i veckan som man brukar göra. Härligt hörni. Nu har jag babblat lite grann här i början, men det är för att vi liksom ska komma igång. Ska vi ta den första låten kanske? Ja. Sen tanken är att jag och Jossan, vi kommer sitta här och spela och sjunga de här låtarna och prata lite emellan och sådär, så att ni hänger med bara. Det är strålande. Jag tänkte, för det stod lite grann också i det här Facebook-evenemanget när det skapades, så att det ska bli lite allsång. Och det ska ju vara så, jag gillar ju när man sjunger tillsammans och spelar tillsammans och sådär. Så sjung gärna med där när ni sitter bakom skärmen eller vart ni nu är. Och vi tänkte vi börjar med en låt som är lite allsångsvänlig. Som inte är så omöjlig att sjunga med i, åtminstone inte i det här kvädet, eller vad säger man? Det som kallas kanske refräng eller vad vi nu ska kalla det. Som går emellan varje vers på Alf Preussens dikt Mössens julafton, som Ulf Peder Olrog har gjort musiken på. Mössens julafton. Lite småknagligt. Ja. Inte mycket att göra julskinka på kanske, men ändå. Mm.
nätterna blir långa och kölden sätter in. Ta mamma mus och samlar hela barnaskaran sin. Och visar sen för fällan, ni aktar er för den. Vi såg vi allesamma fira jul igen. Hejsan hoppsan faller allerång. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Hejsan hoppsan faller allerång. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Mamma mus är flitig, hon hämtar en bit korn och svärtar tak och väggar i sin lilla musehål. För nere ute i källan har mössen sitt kribin. Det städar barnavskrymslorna med svansen sin. Oh, hejsan hoppsan faller allerång. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Oh, hejsan hoppsan faller allerång. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Så kommer kvällen som alla väntar på. Och pappa mus han letar fram en sövel utan tå. Den har de sen som julgran och bryder den så fin. Med spindelväv i gult och grått och gräddelväv. Hejsan hoppsan faller allerång. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Hejsan hoppsan faller allerång. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Var unge får en julklapp, en liten, liten nöt. Det gnider de med kolapapper så att den blir söt. Från skamperiet har de en fräspit eller två. Och den får allesamman lov att lukta på. Hejsan, hoppsan, faller allerång. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Hejsan, hoppsan, faller allerång. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Gamla mormor mus hon har också kommit ner. Och hennes gungstol gungar takt när hon på dansen ser. Det är ingen riktig gungstol för som vi alla vet. Så sitter hon och gungar på en stor potter. Ja, hejsan hoppsan faller allerång. När julen kommer ska varenda unge vara glad. För hejsan hoppsan faller allerång. När julen kommer ska varenda unge vara glad. De hoppar och de dansar och trallar så en stund. Tills pappa musa säger men nu tar vi oss en blund. Och barnen går till sängs medan pappa håller vakt. Och snart så snackar allihop i gott i stack. Hejsan hoppsan faller allerång. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Och hejsan hoppsan faller allerång. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Gamla mormor gäspar och säger liksom så. Att julen den är roligast för alla som är små. Om ingen går i fällan då aktar sig för den. Ska alla nästa år få fira jul igen. Så hejsan hoppsan faller allerång. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Och hejsan hoppsan faller allerång. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Ja, när julen kommer ska varenda unge vara glad. Ja, men bra där, bra där, bra där. Härligt Jossan. Ja. Nu är vi igång. Nu är vi igång. Mössens julafton här. Alf Preussen och Ulf Peder Ådrog. Jag gillar den där. Jag gillar den där. Det blir liksom jag vet inte. Det är lite lätt stämning. Ja, lite skön, lite lätt stämning, lite sådär juligt glatt på något vis. Jag var tvungen att se stämningen bara. Julstämning. Nej, gitarrstämningen tänkte jag. Men jag sitter hemma med en kopp kaffe, hoppas ni gör detsamma. Mm. Strålande, strålande. Som jag skrev i det här Facebook-evenemanget också. Värm glöggen.
fram med knäcken. Eller då har vi, koka lite kaffe, slå ner, sjung med lite grann. Härligt hörni. Jag pratade lite grann om här förut att det är 18 december idag. Fredagen den 18 december. Fredagen innan julafton. Mm. Just det. Vi har ju julafton den 24. Och på söndag har vi fjärde advent. Ja, det är då den 20, va? Ja, det blir. Det bli. Ja, inte matematiker någon av oss. Så blir det ju naturligtvis då. På söndagen den 20 december har vi fjärde advent. Och då får vi tända fjärde ljuset i adventsljusstakan. Strålande. Jag tänkte vi kanske skulle sjunga tänd ett ljus. Ja. Kan det vara något? Jag får fuska fram. Va? Verstexten. Ja. Precis. Om man inte kan det så kan man sjunga med så mycket man kan. Eller bara dansa med lite grann och gunga lite grann. Kanske gå och knäppa takten, stampa takten och knäppa fingrarna. Och vad man nu vill. Ta en sväng om hemma kanske. Eller vart ni nu befinner er. Det låter trevligt. Ja, det låter trevligt. Och vill man sjunga med hela texten, då kan man ju ta kanske sin, om man har som Jossan här nu, hon tog sin mobiltelefon och så plockade hon fram texten. Det är ingen som märker. Nej, jag har ju massor av småfusk här. Det är inte fusk, det är bara hjälpmedel. Används det på rätt sätt tycker jag. Tänd ett ljus och låt det brinna. Jag tänker på den här triaden. Lasse Lindbom och Janne Bark och Niklas Strömstedts superhit Tänd ett ljus. Det blir ju tänd fjärde ljus. Men tänd fyra ljus och låt det. Nej, vi kör det. Tänd valfritt ljus. Tänd valfritt ljus och låt det. Kommer. Dom, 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 dom. Tänd ett ljus och låt det brinna. Låt aldrig hoppet försvinna din mörk nu. Men det blir ljusare igen. Tänd ett ljus för allt du tror på. För den här planeten vi bor på. Tänd ett ljus för jordens barn. Såg en stjärna falla. Det var i natt när alla såg. Jag tror jag önskade du var nära. För en minut sen brände, en sekund sen försvann. Det var det bara jag som såg. På radion sjöng de om fred på jorden. Jag vill tro de slitna orden. Tänd ett ljus och låt det brinna. Låt aldrig hoppet försvinna. Det är mörkt nu. Men det blir ljusare igen. Tänd ett ljus för allt du tror på. För den här planeten vi bor på. Tänd ett ljus för jordens barn. Jag fick ett kort från Windham. Jag visste inte var det låg. Jag såg på kartan. Du är på andra sidan jorden. Men det är samma himmel, det är samma hav och stjärnan som jag såg. Det fall för allting som vi drömmer. Fall för att vi aldrig glömmer. Tänd ett ljus och låt det brinna. Låt aldrig hoppet försvinna, det är mörkt nu. Men det blir ljusare igen. Tänd ett ljus för allt vi tror på. För den här planeten vi bor på. Tänd ett ljus för jordens barn. Och sista rådet bara. Tänd ett ljus för jordens barn.
Ja men. Bra där. Triad hade vi då. Tänd ett ljus och låt det brinna. Det var ju... Ja, precis. Så när jag spelade av en sträng där. Andra versen. Jag bara tar bort den så länge så där. Så tror jag att jag klarar mig. Däremot så måste jag nog stämma den lite grann nu. Återigen försöka komma i lite julstämning. Du får nu vara med mig lite grann här när jag stämmer gitarren. Prova i höret. Jag har en liten mackapär här som hjälper mig så jag kan prata samtidigt. Liksom. Det är ju bra. Så tror jag vi tar. Så ska vi nog klara oss. Så att jag får väl kanske stämma någon gång till här på vägens gång. Hörrni, kära vänner, vet ni vad? Vi har sagt att vi skulle sjunga jullåtar och sådär. Och kanske blanda in lite andra gamla godingar också. Och jag tänkte vi skulle ta en annan gammal goding nu. Utan att ha fått en på önskemål. Eller på sätt och vis har vi fått en på önskemål. Det är nämligen Alex som har önskat en låt. Det är nämligen så att Alexandra, Jossans syster här. Talade om, eller skrev lite grann till mig och sa att eran pappa fyller år idag. Ja. Ja men, Håkan fyller år just idag. Grattis. Ja, grattis Håkan. Vad roligt, då måste vi nästan sjunga en jobb man lever för honom. Ja, det tycker jag. Ja. Och den här kan ju nog allihopa, så jag tycker allihopa sjunger jobb man lever för Håkan. Ja. Håkan Antonsson Arboga. Här går vi då. Ja. Jag må han leva ut i hundrade år. Jag visst ska han leva ut i hundrade år. Och när han har levat ut i hundrade år. Ja då ska han skjutas på en skottkärra fram. Jag tycker vi blir där. Fyrfan lever för Håkan också. Hej, hej, hej. Hurra, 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 hurra. Som man säger. Grattis Håkan. Hur gammal blir han? 25? 26, 27? Ja, men något sånt där skulle jag gissa på. Ja. I alla fall om du frågar han själv. Jag misstänker det nästan. Ja, men det var ju jätteroligt. Jag känner ju Håkan lite grann också faktiskt. Så att, det var ju kul att få ett liksom, vet jag, tillfälle här. Att sjunga för dig på din födelsedag. Tack för det. Roligt. Sen tänkte jag lite grann att vi skulle ta Håkans favorit jullåt. Elvis Presleys Blue Christmas. Det var Jon som berättade innan här också att så fort den kommer på radion så vill du stänga av radion. Så nu kommer jag att retas lite grann med Håkan här med dig. Här kommer Elvis Presleys Blue Christmas. When I have a blue Christmas without you. And I have so blue just thinking about you. Decorations are red on a green Christmas tree. Won't be the same if you're not here with me. And when those blue snowflakes start falling, that's when those blue memories start calling. All right, you'll be doing all right with the Christmas all right. But I have a blue Christmas. All right. I'll have a blue Christmas, that's certain.
And when those blue heartaches start hurting, you'll be doing all right with your Christmas so white. But I have a blue Christmas. I'll have a blue Christmas without you. I'll be so blue, just thinking about you. The decorations are red on a green Christmas tree. I won't be the same if you're not here with me. And when those blue snowflakes start falling, that's when those blue memories start calling, you'll be doing alright with your Christmas so white. But I have a blue Christmas. You'll be doing alright with your Christmas so white. But I have a blue Christmas. Well, that's right, cause I have a blue Christmas. Blue Christmas sa du där. För Håkan. Det var en bussig present. Han ska bara ha, eller hur? Härligt hörni, härligt. Det var Blue Christmas. Det var ju Elvis Presley som spelat in där bland annat. Jag tror säkert att det är flera artister också. Säkerligen. Det är väl lite så med de här jullåtarna. Att det är många som spelar in dem. Det finns ju några versioner av O Helga Natt till exempel. Eller någonting. Det är vinkar Paolo på uppmärksamhet, tror jag. Eller? Ja, nu ska vi se om jag kan höras här också. Ja, alltså, vi har fått jättemånga som har skrivit. Åh, vad roligt! Ja, jättemånga har skrivit. Och det är bra. Men så har vi fått... Hurra! Ska vi se. Vi har fått förfrågningar på Elin som säger så här. Spela gärna En stjärna lyser såklart. Ja. Du, ska vi ta den? Eller vadå? Hade du någon? Kör det här också. Ja. Ja, men vad roligt. Det är precis så här jag vill att det ska funka. Liksom. Då vet vi ju att ni tittar och lyssnar. Och så liksom får man ju en vi-känsla. Ljuvligt. Tack så hemskt mycket för att ni skriver och tummar upp allt vad ni var. Det gör mig jätteglad. Jätteglad. Ja, samma här. Ska vi ta en stjärna? Ja, det gör vi. Då, på en gång här. Jättefin låt tycker jag. Men har du någon favorit jullåt? Oj. Ja, nu kastar jag bara frågan på dig sen. Hon har inte hunnit tänka. Så. Nej. Kanske Andrea Porcelli. Kanske jag butchar hans namn här. Men han har en jättebra jullåt. Du kan inte be mig att hjälpa dig där. Nej. Jag är inte den som dömer, jag lovar. Ja, just det. Han har ju fantastisk röst. Ja, också. Gud. Ja. Han har, jag tror att den heter God Bless Us Everyone. Den var med i en julfilm och sen dess var jag hooked på den. Aha. Också. Den måste jag kolla in. Vad tycker kul. Jag verkligen. Man tror kanske att man har hört alla jullåtar. Men ja, det. Ja, jag har också några favoriter. Det är svårt att välja en. Men den här är en av, jag tycker den är jättefin. Ja, gud. Ja. En stjärna lyser såklart. För Elin och er andra också. Ni behöver inte stänga av ni andra. Bara jag lyssnar ni också. Det är inte exklusivt för Elin. Allihopa naturligtvis. Men det var Elin som önskade den. Och då ska jag plocka fram den här också nu. Jag har ju faktiskt en text på den också här någonstans. Ja, här. En stjärna lyser så klar. Mm.
Nu i den heliga timman ser vi mot himlens höjd, och vi hör klockorna klinga, känner vårt hjärtas röjt, och änglarna ger oss hopp och tro, sjunger om fred på vår jord. Den som Gud aldrig övergav, en stjärna lyser så klart. Kärleken världen behöver, vet vi att barnet bär. Vår långa vandring är över, stjärnan har stannat här. Änglarna ger oss hopp och tro, sjunger om fred på vår jord. Den som Gud aldrig övergår, en stjärna så klar. Himmelen ligger och slumrar på jordens gula hand. Vi känner fröjd och förundran, var vi har kommit fram. Här kan vi drömma om den frid som vi ska äga en gång. Barnet som föds tar himlen med, och jorden fylls utav sorg. Och änglarna ger oss hopp och tro, sjunger om fred på vår jord. Den som Gud aldrig övergav, en stjärna lyser så klart. En stjärna lyser så Den här är den. En stjärna lyser så klar. Bra där Elin. Och ni andra också. Härligt, härligt. Den är fin den här. Ja. Ja, jättefin. Jag tycker att det är något speciellt med många av de här jullåtarna. Man kommer i en viss stämning liksom. Ja, och den här har vi kört jättemycket i Arboga Lucia. Aha. När vi har tågat runt. Just det. Den är populär. Du har ju varit i Arboga Lucia för ett par, tre år sedan. Jag tror det är 2017. Mm. Jag är rätt säker. Ja, det är härligt. Jag brukar också ha Lucia-tåg och grejer. Om julkonserter och spela på julbord och massa sånt. Men i år är det ju ingenting sånt. Nej, det är lite synd. Jag har liksom blivit helt inställd av julmarknader och så. Så därför tycker jag att det är väldigt trevligt att vi kan göra så här. Ja, så man får istället lite julstämning i alla fall. Ja, visst. Visst. Vi har flera önskelåtar här. Ja, så det härligt. Kör på. Härligt, härligt. Och då har jag en hälsning från Matti Vanta. Hej på er. Hej Matti. God jul från Sura. Oj, oj, oj. Sura gänget. Emilia vill höra, inte Lordis, men däremot Leonardos halleluja. Ja, ja. Ja. Jag som ändå hade hoppats på Lordis. Där, det hade varit lite roligt. Det är nämligen så att jag vet att Emilia, du gillar ju lite rock sådär. Och sen har ni ju finst ursprung där i hela familjen sådär. Och då brukar vi ju ibland köra då Hard Rock Hallelujah med Lordi när vi kör tillsammans. Men Matti och Emilia, det är klart vi ska ta Leonard Cohens Hallelujah där. Ja. Ja, eller hur? Ja, men vi tar den. Jag tänker på, det finns ju en decembervariant av den också på svenska. Men vi tar väl. Vi måste ta. Ja, jo. Ja, men den på engelska är lite bättre. Ja, vi tar enligt önskemål. Naturligtvis. Leonard Cohen.
ska jag skriva också, söka på texterna, se om vi kan få samma. Tog du Hallelujah lyrics? Ja, det var bara det, och så kommer det upp hans. Ja. Då kör vi på samma. Det är nämligen så att ibland så kan det skilja lite grann på det här fantastiska internetet. Mm. Det var därför jag kollade lite grann med Jossan här, så att vi har samma. Ja, jag vet inte. Jag tror inte att det är någon skillnad på Jeff Buckleys variant. Jag tror att det är samma text. Här, jag står upp Pentatonix variant först. Ja, den är också en, jättebra. 1, 2, 3, 4 verser här. Hur många är det? Ja, 4. Mm. Ja, men då kör vi på dem. Och så hoppas vi att vi har samma. Ja. Det ska vara lite äventyrligt. Får vi hoppas vi träffar en bra tonart här också. Ja, just det. Ska jag ta... Jag tar min tonart och så ja, får du... Ja, jag får lösa går det. Går det bra? Taskigt va? Men så är det. När jag sitter med gitarren, då bestämmer jag tonart. Nej, riktigt så är det inte. Jag brukar försöka anpassa lite grann. Eller hur, Jossa? Jag är inte genom ond. Nej, bara lite. Bara lite. Grinch. Ja, just nu saknar den där strängen. Men vi får ta det. I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? Well, it goes like this, the fourth and fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her waiting on the roof. Her beauty in the moonlight overthrew you. She tied you to a kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew that hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Well, baby, I've been here before. I seen the room and I walked this floor. I used to live alone before I knew you. And I've seen your flag on the marmalade. And love is not a victory march. It's a cold and it's a broken hallelujah. Forgot about, but all I ever learned from love was how to shoot somebody who outgrew you. It's a crime that I hear at night. It's not somebody who's seen a light. It's a cold and it's a broken hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah,
Strålande bra där. Härligt, Jossan. Halleluja, Leonard Cohens fantastiska text och melodier. Härligt. Den kanske passade bättre så här år sedan, Hard Rock Halleluja. Eller vad säger du, Emilia? Ljuvligt. Orkar ni ta några till? Ja, kör. Det är därför vi är här. Då har vi Liselott som säger så här. Jag vill höra Himlen i min famn. Oho. Himlen i min famn. Är det Carola? Ja. Ja. Det är väl hon som har gjort den känd. Jag vet inte om hon var först, hon. Men... Nu ska vi se om jag kan hitta den här. Annars tror jag att jag har den i boken faktiskt. Jag tror den ska finnas i den där faktiskt. Mm. Ja. Jag tror vi går på boken direkt. Ja. Himlen i min famn. Hade du text där eller? Ja. Ja. Men den här borde jag kunna utan till. Alltså det... Vad roligt är när ni kommer med önskemål här. Ja, slipper vi vara så här och ja. Diktera. Himlen i min famn, 112. Titta. Hon speglas i ditt öga. Ska vi ta... Det står Carola Häggqvist här också, men ja. Jag vet inte, som sagt. Erik Hillestad så här också. Ja, man ska ju alltid försöka nämna vem som har skrivit låtarna och så här, nämnas de som nämnas bör liksom. Men vi känner oss lite osäkra på vem som har gjort den här. Det vi vet att Carola har i alla fall. Hon är väl med, den som är kändast som har gjort den. Så det tar vi väl sträckligt. Ja. Vem har tänt en stjärna? Hon speglas i ditt öga. Mörkret på värsta Vi provar det. Ja. Mm. Det är också en fantastiskt fin melodi det här, tycker jag. Ja, verkligen. Det är därför vi ställer oss lite frågor till om Carola. Nej, nej, inte alls. Det har ju ingenting med sakerna att göra. Stryk det. Kan vi klippa bort det sen? Hörrni, en grymt bra låt. Vart kommer refrängen in sen? Jag måste bara titta igenom noterna här lite snabbt. Precis, där är refrängen och där är versen. Yes, yes. Vem har väckt en rädslan? Är det vers nummer 2 där? Och givat dina dagar. Ja, precis. Mm. Ja, men då ska du nog, Liselott och ni andra, då ska vi nog kunna... Ro ihop någonting. Ja, tack för att du fyller i. Läs mina tankar. Jag börjar med. Vem har tänt en stjärna som speglas i ditt öga? Vem tog mörkret bort i deras blick den första natt? Vem har flätat kronan av strå omkring din panna? Vem har fört reviset till vår stad, min kära skatt? Är du en av tusen små? Är du han de väntar på? Du mitt lilla barn, en ängel i din namn. Är du jordens stolta skatt? Vi har fått skydda denna natt. Är du själva himlen som jag gungar i min famn? Har väckt en rädsla som lät ditt hjärta gråta? Varför tar din hand så hårt ett grepp om mammas hår? Runt oss dansar skuggor och nu är ingen borta.
han sa så mycket vackert, mycket mer än jag förstår. Är du en av tusen små, är du han de väntar på, du mitt lilla barn, en ängel i min hand. Är du jordens dolda skatt, det jag fått skydda denna natt. Är du själva himlen som jag gungar i min famn. Dina dagar får bli till andras glädje, givet alla möter dig med kärlek, mild och god. Aldrig ska jag glömma det ord som jag fick höra, vad som än oss händer vill de ge oss kraft och mod. Är du en av tusen små, är du han de väntar på, du min lilla barn, en ängel i mitt namn. Är du jordens dolda skatt, det jag får skydda denna natt. Är du själva himlen som jag gungar i min famn. Tänt en stjärna som speglas i ditt öga, himmel diamanten över staden Betlehem. Hey, bra här. Himlen i min famn. Det är en jättevacker melodi där, ja. Tycker jag. Jag sitter och bläddrar lite fram och tillbaka i bok. Men jag tycker vi fick ihop den. Va? Bra. Ja. Härligt hörni, härligt. Himlen i min famn. Mm-hmm. Ja, jag kör vidare här. Kör på, Paolo. Då har vi på PMU vill höra midnattrådare. Mm. Och sen har vi, kan jag fortsätta bara. Kiki säger så här, så fint. Och sen har vi... Åh, tack Kiki. Marita skriver så här. Josefina Antonsson, vilken fantastisk sångröst du har. Tack så mycket. Vad glad jag blir. Det blir vi allihopa att höra den. Gud, ska jag försöka göra den här utan... Jag kan göra den här i fyrstämmigt. Ja, du får slänga på en stämma om du vill. Ja, det är ju det. Jag funderar på lite tonart här. Ja. G tror jag vi tar ni. Ja, visst. Nej, nu har jag glömt. Vem var det som önskade tomtarnas julna? Alltså tipptappen här. PMU var det. Tack. vet när tomten har kommit upp i den här rollen och inte minnet det bästa längre. Ja, nu får vi se vilken variant. Kan du berätta vad PMU är? PMU? Nej. Jag tror inte. Jag är lite osäker på vad det står för faktiskt. Ja. Jag törs inte ge mig på det. Säger jag fel så får jag väl halshuggen. Jag kommer i alla fall låten. Och, vilken variant det var du? Åtta verser. Åtta? Och lite sådär. Jesus. Gröt och skinka och ja, men det är ju en himla olika. Vissa kör ju... Ja, men här hittar jag någon med många verser nu. Ja, härligt. Det märker vi, om vi sjunger samma. Jag kan tala om för att jag har mitt barn och mina barnbarn boendes hemma hos mig nu ett par veckor här och väntar, i väntan på bostadsbyte helt enkelt. Så att jag och mitt barnbarn är tidigt i morse och sjöng den här tipptappen medan vi gjorde lite gröt. Mysigt. Ja, mycket mysigt. Mycket mysigt. Kan man få rocka till lite där? Ja, men det kan jag. Och midnatt råder, tyst det är i husen. Tyst i husen.
och andas sovans längtar och ljusen är och ljusen. Trippa fram på tårna, fram på tårna. Titta, titta, tippe, tippe, titta, tipp, tipp. Snälla folket, låt ditt maten röra, maten röra. Stå på bordet, åt en tomteskara, tomteskara. Och hur det mysar, hoppa upp bland faten, upp bland faten. Tisla, tassla, goda julemåten, julemåten. Och titta, titta, tippe, tippe, titta, tippe, tippe, tippe. Gröt och skinka, lilla äppelbiten, äppelbiten. Tänk så rart, det smakar Nisse liten, Nisse liten. Hoj! Titta, titta, tippe, tippe, titta, tipp, tipp, tapp. Och nu till lekar, glada skrattet slingar, skrattet svingar. Runt om granen, skara munter svingar, munter svingar. Men natten lider, snart är tomta snälla, tomta snälla. Kvick och näppet, allt är ordning ställa, ordning ställa. Och sedan åter in i tysta vråna, tysta vråna. För tomteskaran tassar ett på tårna, nej på tårna. Åh, dipp-tapp, dipp-tapp, dipp-dipp-dipp-tapp, dipp-dipp-tapp. Utan titta på den här dagen. Åh, dipp-tapp, dipp-tapp, dipp-dipp-dipp-tapp, dipp-dipp-tapp. Ja, bra. Tomtarnas julna, tipptappen. Snyggt, snyggt, Jossan. Ja, men vi svängde till den lite grann här. Trevligt, trevligt. Kul. Fortsätt med önskemål och grejer, hörni. Jag vet inte om det har kommit in fler eller hur det ser ut. Ja, du har en lista att beta av. Aj. Härligt. Då har vi Maria som skriver så här. Anton har bestämt sig. Han önskar sig den norska låten Hey Ho. Ja, oh, jag väntar nästan på den. Kalas. Oh. Och det säger även Maria Nilsson. Vill också höra den. Nej, men se där. Och jag kan inte den, Jossan. Kan du den? Nej, jag kan inte sjunga den utan gitarr. Nej, det är ju det. Alltså, sådär... Norska kan jag ju ändå ganska bra. Ja. Men jag kan inte spela den. Vi går nog bet på den, både Anton och Maria också. Och ni andra förstås. Ja. Jag kan inte... Du får uppdatera dig lite. Ja. Jag vet ju vilken låt det är förstås. Mm. Riktigt så måste jag inte. Jag har hört den. Men jag har inte lärt mig den. Tyvärr. Ja, men då säger... Anton säger så här. Ah. Om inte det går så får ni gärna köra Julen är här. Mm. Den funkar ju. Och då ska jag också passa på nu och tacka Anton för besöket häromdagen. Det gjorde mig varm in i både själ och hjärta. På riktigt faktiskt. Och tack för julkortet och det fina pepparkakshuset också. Det var helt fantastiskt faktiskt. Julen är här. Det är ju... Du har kladdat i den här boken så jag vet inte vilken du vill ha här. Jag har kladdat i den.
Jaha, just det. Det är lite så. Jossan, fast du är ju ganska ljus sådär. Så att jag borde kunna läsa. Tror att, kan vi byta? Ja. Känns ja. Det, är det okej? Okay? Nu byter vi lite bok här. Det är nämligen så att jag har kladdat i den här. Efter tonarter och sådär. Det blir nog bra. Ja. Ja, vi provar i G-dur helt enkelt. Julen är här. Det är ju Tommy Körberg och Sissel Kyrkjebø. Jag vet Tommy Körberg. Ja, jo då, ja, det är de som gjorde den här i originalet och den skrivna av Billy Butt. Mm. Musiken i alla fall. Det står här, texten är Sölve Rydell. Ja, där ja. Mm. Alltså, som han spör, såklart. Annars Billy Butt. Ska du ta Tommy Körberg så sjunger jag Sissel stämman eller? Ja, det blir väl bäst. Vi löser det på vägen. Ja, vi löser det på vägen. Det kommer vara vilken ton du väljer. Mm. Stjärnorna faller i natten nu. Himlarna sänker sig ner över jorden. Och där stjärnans blås tänder sitt ljus hos oss. Brinna en låga klar i hela Norden. Julen är här och lyser frid på jorden. Glädjen är stor i ett barns klara ögon. Julen är här i våra mörka länder. Kom, låt oss ta varandras händer när julen är här. Och jag vill tända en stjärna till den som har frusit och gått vill i världen. För den som inte finns hos oss tänder vi nu ett blås. Brinner en låga klar, kom hit här världen. Både fräng allihopa här var det också. I julen är här och lyser frid på jorden. Glädjen är stor i ett barns klara ögon. Både julen är här i våra mörka länder. Kom, låt oss ta varandras händer när julen är här. Ge oss av den frid som rår i stjärnornas förunderliga hem. Led oss på den väg vi går så att vi hittar hem till den. Och refräng igen. I julen är här och lyser frid på jorden. Glädjen är stor barns klara ögon. Borde julen är här i våra mörka länder. Kom, låt oss ta varandras händer när julen är här. Kom, låt oss ta varandras händer när julen är här. Jättebra. Julen är här för Anton och kompani, ja. Allihopa, hela bunten. Julet där är ju fin också alltså. Ja. Det är det jag säger, det finns så många fina jullåtar, julmelodier. Tycker att det börjar bli varmt under luvan? Nej, jag klarar bara, mig faktiskt. Bara jag som, ja, okay. Härligt hörni, härligt. Vi har en önskning till. Mm. Det är Togge Hellberg som säger så här. Nå jassigt. Okej. Lite svängigt. Ja, okej, ja.
Jag vet ju vem Togge är. Såklart. Det vet inte jag. Mm. Nå jassigt, Jossan. Jossigt, Jassan. Snudd på pappa skämt. Synd att jag har tappat den där strängen. Nu tänkte jag en White Christmas kanske. Kanske kan, om jag tänker om lite här. Jag har ju tappat en sträng här alldeles i början. Jag tänkte att jag skulle klara mig utan den. Men på den här låten så är den... Den sätter ju hela melodin och färgen liksom. Men vi provar ändå då, får vi säga. Eller ska jag ta... Fast den är mer rockig kanske. Men det spelar nog ingen roll. Jag kan ta Santa Claus's Coming to Town istället. Den är ju lite sådär... Ja, men lite svängig sådär. Och då tror jag inte att jag behöver den där trasiga strängen heller. Vi kanske är inne med White Christmas också sen. Vad vet jag. Well, you better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why, Santa Claus is coming to town, and he's making a list, checking it twice, he's gonna find out too snorty and nice, Santa Claus is coming to town. Well, he sees you when you're sleeping, he knows when you're away. He knows if you've been good or bad, so be good, for goodness sake. Oh, you better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. For Santa Claus is coming to town. Well, you better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. For Santa Claus is coming. Making a list, checking it twice, he's gonna find out there's a snorty in eyes, the Santa Claus is coming to town. Well, he sees you when you're sleeping, he knows when you're away, he knows if you've been good or bad, so be good, for goodness sake. Oh, you better watch out, you better not cry, you better not pout, and I'm telling you why, guys. Santa Claus is coming to town. I say this. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Well, it's coming to town. Claus is coming to town. Ja. Tack. Santa Claus is coming to town. Det blir lite rockjassigt kanske vi kan få till det. Någonting sånt. Härligt, Tage. Jag kan tala om vad jag talar om. Jag sjunger mycket om ljus och stjärnor och änglar och sånt där. Tage, han var en räddande ängel här för några år sedan. Då hoppade han in istället för mig på Lucia-tåget i Kungsör faktiskt. Mm. Jag var tacka för gammal ost. Eller vad säger man? Ja, det är härligt. Yes. Nu ser det som Paul är på språng. Ja, han är på hugget. Han har så många nu. Det är bra. Benita önskar Feliz Navidad. Oh, ja, men nu kommer ju spanskan in här. Fast. Klara. Finns den i den här? Annars tar jag bara upp. Ja, just det. Den ska nog finnas in här i alla fall. Ja, jo, men i den har jag hittat. Du har hittat, aha. Mm. Den finns säkert där med. Det är väl en av de mest sjungna jullåtarna, om man säger globalt. Ja, där ja. Feliz Navidad. Precis. Det betyder ju god jul. Eller ja, ordagrant kanske. Feliz är ju ja, god, lycklig jul. Helt enkelt då. Och José Feliciano, som har skrivit den. Si. Och
Ska vi börja med att ursäkta vår spanska? Eller? Ja, jag pluggade inte spanska i skolan, så att det här kan jag gå har ju bott helst. I Spanien ett år, men ja, det är... Du skäms för det. Ja, jag får ju... Alltså jag måste säga, jag har ställt frågan i kommentarfältet om det är någon som vill höra Holger. Och det är ingen som har svarat på det. Nej, det är bra. Det... Holger är kvar, det vet du ju. Visst körde jag väl Holger förra gången, eller var det... Två gånger sen kanske. Och det kanske är därför. Ingen som vill höra den igen. Nej, de är nöjda. Ja, visst. Tack, men nej tack. Ja, men det är ljuvligt. Holger är ju lite sådär. Vi brukar köra på Allsången i Arboga och lite sådär. Så att, det har blivit en liten grej av den där Holger. Det var det Paolo hakade på där. Det är ingen jullåt egentligen. Men som sagt, det sa vi innan också. Man behöver inte önska jullåtar heller. Man kan önska vad som helst. Såklart då. Ja, Feliz Navidad då. Ja. Ja, men jag tänker mig vi provar i C-dur här då. Okej. Okay. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Oh, yeah. Feliz Navidad. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Nu är vi på engelska. Wanna wish you a Merry Christmas. Wanna wish you a Merry Christmas. Wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Wanna wish you a Merry Christmas. With mistletoe and a lots of cheer. With lots of laughter throughout the years, from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Oh yeah. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Oh yeah. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Alright. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. We'll miss a toe and lots of cheer. With lots of laughter throughout the years, from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Whoa. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. With mistletoe there and lots of cheer. With lots of laughter throughout the years. From the bottom of my heart. José Feliciano, Feliz Navidad. Bra det. Jag kom ju på att min svärson heter det, va? Talar ju flytande spanska. Får be Christian om ursäkt för det där. Men, ja, tack och förlåt, får vi väl säga helt enkelt. Det är en bra låt. Ja, men den kan ju hålla på i... Ja. Ett år ungefär. Man kan ju, precis, det kan ju gå runt. Och hur ska vi komma ur det här? Det gör man inte. Man har fastnat i Feliz Navidad. Ljuvligt. Mm. Jag tycker vi brakar vidare med nästa önskemål. Ja, och då säger Sivan, hon säger så här: jag vill höra jul, strålande jul. Oh. Sen har vi även fått från Johanna Viborg som säger heja er. Fredagsmåten är inte att tänka på, eller? Är det kungebaren? Ja, det skulle faktiskt kunna vara det, för det är lite samma ställe. Ja, men det är
Inget stoppar oss nu. Oh, i natt, i natt, är det du, är det jag. Det är klart att vi ska ta den, Johanna. Vi träffas ju inte så mycket just nu och så att det är klart att vi måste nästan klämma in den. Ja, det var som vi sa ju förut också, sagt det ett par gånger, att man får önska vad man vill. Det måste inte bara vara jullåt. Då har vi två önskemål. Yes. Vilken ska vi ta, vilken ordning ska vi ta? Ska vi börja med fredagsfeelingen då, som vi, den kom på tal, och sen tar vi, vad sa vi, Julius och hade jul. Vad är det med minnet då? Den andra, den fredagsfeelingen, den tror jag bara jag kan. Ja, ja, häng på det. Refrängen på by heart, men... Ja. Den finns nog inte i julboken. Nej, det heller. Tror jag inte. Det skulle förvåna mig faktiskt. Jag tänkte bara att hitta den. Det är precis nästa. Som för er där hemma, hörni. Ni hänger ju på, eller där hemma, eller vart ni nu är. Ni hänger ju på så mycket ni kan. Så är det ju. Så är det alltid. Man gör så gott man kan. Jag har ju fusklappar här. Jag har ju texten på papper. Jag ska inte... Jag är den sista som kastar sten. Jag dömer ingen. För då... Okej, okay, Johanna och ni andra också. Jag vet att det är flera som gillar den här som jag brukar träffa på vanligtvis, allt som oftast. Så alla ni och ni andra också. Jag kommer, ingen stoppar oss nu. Ingela Fling Forsman och Lasse Holmer som har gjort den, tro det eller ej. Men det var ju till den här filmen av vad heter den nu? Nej, nu tappar jag hans namn här. Filmen heter ju Blackjack. Mm. Och bandet heter ju också Blackjack då, som spelade den. Colin Atley. Ja. Ja, jag vet att klockan är två och det är sent för en sådan kväll. Ingenting kan få mig härifrån. Är man klubb så borde man gå, men vem har lust att bara gå med? När man har rock'n'roll på saxofon. Morgon, morgon, kan jag glömma det är flera ljusår till en ljus där. Morgon, morgon, kan vi drömma om det som händer oss här och nu. För i natt är det du, är det jag. Och vi följer så lätt minsta motståndets slag mot en himmel som har nummer sju. Ingen stoppar oss nu. Så i natt i natt, kom och ge, kom och ta, kom och dansa med mig. Du är jag vill ha. Ingenting som vi gör ett tabu. Ingen stoppar oss nu. Har så svårt att släppa din hand och se dig gå åt ett annat håll. När vi precis har träffats du och jag. Har du också tänkt på ibland att ingenting spelar någon roll? Att imorgon är en annan dag. Så, morgon, morgon, när vi vaknar är det säkert senare än vanligt. Morgon, morgon, då vi saknar ett annat hjärta som slår i takt. För i natt, i natt är det du, är det jag. Och vi faller så lätt. Minsta motstånd och slag mot en himmel som har nummer sju. Ingen stoppar oss nu. Så i natt, i natt, kom och ge, kom och ta, kom och dansa med mig. Du är allt jag vill ha. Ingenting sa vi gör ett tabu. Ingen stoppar oss nu. När du rör mig händer någonting inuti. Och du gör mig så vild och exalterad. Om du hör mig har jag något att säga dig. Stanna här hos mig. För i natt är det du, är det jag. Och vi följer så lätt minsta motståndets slag. Mot en himmel som har nummer sju. Ingen stoppar oss nu. Så i natt, kom och ge, kom och ta, kom och dansa med mig. Du är allt jag vill ha. Ingenting sa vi gör ett tabu. Ingen stoppar oss nu. Ingen stoppar oss nu. Hej! Det här är Blackjacks. Ingen stoppar oss nu. Är det fredag så är det, Johanna. Jajamän. Vad roligt. Toppen.
Julstrålande jul. Så var det. Kul. Då fick vi faktiskt också ett tillfälle att spela någonting annat än jul. Julmelodier. Nej, vänta, vart är det? Där hade jag. Medan du letar efter noterna så har vi fått en önskan om Jossans egna låt kvar. Åh gud. Ja. Det var ju det. Jag vet inte om jag tror inte jag kan spela den utan strängen. Det är det. Ja. Det var ju synd att den gick om. Ja, jag har extra strängar med, men det tar ju alltid lite tid. Ja. Och jag tänkte när man sitter så här live att det inte är riktigt där läge och byta just nu då. Eller sätta på en ny. Nästa gång. Ja. Mm. Då blir man ju nyfiken på vad det är. Jag tror du har hört den någon gång för många år sedan. Men det är nog mycket möjligt. Ja. Just det. Fyran har vi fått som önskemål också. Från Kia. Kia. Oj, oj, oj. Det är klart vi måste ta 34. Jag får väl upprepa en gång till att man får ju önska vilka låtar man vill. Det måste inte bara vara jul. Jag tror vi tar den i vad blir det då? S. Mm. Visst. Två verser, va? Ja. Jul, strålande jul. Måste säga att du tog en ganska snäll tonart. Jag är gjorde jag det? Van att sjunga ännu högre. Men du vet, jag är en snäll kille. Ja, det är ändå. Det är bra. Ja, det är bra. Ja. Ska. Varje låt måste inte vara en prövning. Är fler önskemål eller ska vi braka loss med något annat? Han är sedan djupt försjunken i sina tankar där. Men då tar vi någonting annat här. Vi kanske skulle ta en något sväng. Jag tänker på lite något sådant bjällerklang. 34. Ja, 34 var det. Tack. Sorry Kia, jag höll på att glömma 34.
tror jag behöver texten på den. Jag brukar blanda ihop verserna och ta dem i olika ordningar. Och nu har jag ju någon som sjunger med här. Då måste jag sjunga i rätt ordning. Ja, men jag tror att jag... Det går nog bra. Ja, det märker vi. Ja, får du rätta mig. Okej, Kia. Och ni andra, Kia i Örebro då, va? Och ni andra, här kommer 34. Denna kok har varit våran ut i många herrans år. Denna kok har varit vår och det har nog satt sina spår. Denna kok, den har varit kring, den har stått i vått och tak. Men nu är det slut på dig, för nu ska 34 bort. Ja, nu är det slut på gamla tider, ja, nu är det varit en avkort. Nu ska hela rasken drivas, nu ska hela rasken bort. Så jag tar farväl, stora tårar rullar på min kin. Nu är det slut på gamla tider, nu går 34 i himlen in. Denna kåk var ganska rar och släppte solen till oss in. Den var också generös med fukt och kyla, regn och vind. Den var snäll och lite gnällig och den ville alla väl. Och den var vår i alla väder fast den gisten ful och sken. Men nu är det slut på gamla tider, ja nu är det varit en avkort. Nu ska hela rasken rivas, nu ska hela rasken bort. Så jag tar farväl och stora tårar rullar på min kin. Nu är det slut på gamla tider, nu går 34 i himmel in. Här i kåken har vi härjat sen vi alla varit små. Här i kåken klade morsan, vinsen, världen gul och blå. Ja, vår kåk har stått stå pall, först mellan hårda sår i rök. Som min far gick genom vägen, så han spår och plank och flög. Men nu är det slut på gamla tider, ja nu är det fallit inom kort. Nu ska hela rasken rivas, nu ska hela rasken bort. Så jag tar farväl och stora tårar rullar på min kin. Nu är det slut på gamla tider, nu går 34 i himlen. Hej! 34! Gud, den har jag nog inte sjungit sen jag var på scoutläge. Jo, det är en grej. Jag och Kia har det. Ja. Härligt. 34, det var ju Per Myrberg som sjöng det svenska originalet. Så här. Mm. Det var ju Ola Adolfsson som gjorde svenska översättningen på This Old House. 34. Mm. Bra där, bra. Så det är ingen som har svarat på det, min fråga om Holger, så nu ska jag ha. Holger ska med. Paolo vill verkligen klämma in Holger i den här livesändningen. Om det så ska vara med skohorn. Det är ju liksom våra lilla maskot för de här livesändningarna. Ja. Det är klart att vi ska ta Holger. Alltså, det får vi bli som en liten julklapp till Paolo också. Han är så grym. Han har ju liksom varit med på varenda livesändning, va? Så gott som. Och vi har ju kört varje dag, minst en varje dag. Du har varit iväg på söndagar och kört var det inspelning i Dingtuna kyrka och grejer. Så, ligger den ute? Eller? Ja, på söndag. På söndag. På söndag släpper vi. Håll koll på vår Facebook-sida, för där kommer ni kunna få en länk till en fantastisk adventskonsert. Mm. Vi fick lyssna lite grann här innan. det lät riktigt, ja, riktigt bra. Det var bra. Och kom liksom i skön julstämning på en gång. Så gå in och kolla. Det passar ju perfekt. Så fjärde advent liksom. Det blir en adventskonsert från Dingtuna kyrka på Facebook-sidan här. Studieförbundet Vuxenskolan i Västmanland. Studieförbundet. Vad sa jag? Växenskolan i Västmanland. Vuxenskolan i Västmanland. Bästmanland, som Pelle brukar säga. Då tar vi Holger här nu då, för Paolo. Min grymma kollega här. Och ni andra som känner till den också. Hemma i Arboga särskilt kanske då. Ni kan ju sjunga med. Nu blir det Holger här. Vinden har mojnat. Brunnen har sinat.
skeppet har seglat. Lena gillar den här också, va? Men Holger är kvar. Olofsson. Korna har kalvat. Kessen har rasat. Såsen har skurits. Men Holger är kvar. Och refrängen. Holger är kvar. Holger är kvar. Holger är kvar. Holger är kvar. Kräftan har skustrats. Musten har mustats. Skjutsen har skjutsats. Men Holger är kvar. Vänner har råkats. Fiender bråkats. Och snoret har kråkats. Men Holger är kvar. Och refrängen kan. Holger är kvar. Holger är kvar. Holger är kvar. Holger är kvar. Nu kommer det lite dramatiskt spedel här. Havet är min moder. Berget är min moder. Men Holger är Holger. Och Holger är kvar. Solen må slockna. Planeterna krocka. Men Holger är Holger. Och Holger är kvar. Vinden den viner. Forsarna rinner. Skeppet förliser. Ja. Men Holger är kvar. Smeden den smider. Kärleken lider. Eviger tiden. Men Holger är kvar. Åh, är det fäng kvar där? Holger. Holger är kvar. Holger är kvar. Holger är kvar. En gång till. Holger är kvar. Holger är kvar. Holger är kvar. Holger är kvar. Och så sista. Holger är kvar. Holger är kvar. Holger, väl tja, slut och allt. Och den är ganska bra. Holger, det är liksom, man sjunger om att han är liksom på något vis någonting att lita på. En fast hamn eller vad man vill, en fyr i mörkret. Och liksom, där vinden är viner och forsarna rinner och skeppet förliser. Men Holger är kvar. Man kan på något vis lita på Holger i alla lägen. Holger är kvar. Det kan man väl tänka i sådana här orostider kanske. Mm. När det är lite, ja, det svajar lite grann i världen. Just nu då. Jag tänker ju framförallt på coronasituationen naturligtvis då. Då kan man tänka, men Holger, han är kvar. Ja, kanske. Man kan lita på Holger. Härligt, härligt. Bra önskemål, Paolo. Jag är övertygad om att den går hemma i stugorna. Hade vi några fler önskemål? Precis, och jag fick medhåll från Ritva Danielsson, så att ja. Bra Ritva. En applåd. Men sen har vi fått från Alexandra som säger så här. Jag tror att du vet vad hon kommer säga. Ja. Jag har bara väntat på det. Här, värm din systers hjärta med frid på jord. Ja. Ska vi säga det? Alex, vi tänkte avsluta med den. Ja, faktiskt. Det kommer. Nu får du vänta. Vi tänkte faktiskt avrunda hela sändningen med den som en liten plåster på såren. nej, så kan man inte säga. Nej. Men som en liten vacker avslutning på livesändningen. Har vi någon? Ja, vi har en till här som jag inte har sett nu, och där säger Maria, säger så här:
Gläns över sjö och strand skulle vara fint. Ja, ah, se där ja. Ja, ja, ja. Ja. Känner du att du... Ja, men den tar vi. Gläns över sjö och strand. Den vet jag ska finnas i den här boken också. Jag ska försöka att sjunga vanliga varianten. Jag har ju diskanten på den alltid när jag sjunger i kör och grejer. Ja, ta diskanten. Nej, gud, det kommer inte... På... Det låter inte bra här, tror jag. Åberopa konstnärlig frihet och gör som man vill, tycker jag. Ska vi ta Betlehems stjärna eller Gläns över sjö och strand? Och sen... liksom nu tändas tusen julljus kanske vore fint. Och så frid på jord. Jag försöker kika lite på klockan här. Det börjar bli dags för avrundning. Och så får vi be om ursäkt för de önskemål vi inte har hunnit med. Och sådär. Ja. Det är som det. Men vi kör bara till vers 2 va? Ja just det. För de andra har jag aldrig kört. Inte jag heller faktiskt. De är säkert jättebra, resten av verserna också. Det är ju Viktor Rydberg, en dikt av Viktor Rydberg då, som Alice Tegner har gjort musiken på. Så att, jag är övertygad om att resten av verserna också är fantastiskt bra. Men vi tar bara de två första. Ja. Ja, men vi provar. Ja, jag ska försöka att inte glida in på diskanten. Vi provar i C-dur, det är den tonen som står i boken. Alltså prova som det passar. Gläns över sjö och strand, stjärnan ur fjärran, du som i Österland tändes av. Jättefint! Betlehems stjärna, gläns över sjö och strand. Ja. Den där är ju traditionell alltså. Jag går i barndom. Mysigt, härligt. Härligt, härligt. Och så, nu tändas tusen var det också. Den borde jag ju kunna utan till, men jag blandar alltid ihop två verser. Jag tänkte säga det. Jag tror också att man kan den utan. Vi sjöng den faktiskt i söndags. Jag var ute och grillade med lite vänner. Och då kom vi igenom hela, tror vi. Vi tror att det blev rätt. Mm.
Du provar i G, kanske vi... Ja. Nu tändas tusen juleljus på jordens markar och tusen strålar och på himlens djupa grund och över stad och land i kväll går julens glada bud att få endast tusen juleljus. Ja. Också en sån där riktig... Ja, den ska vara med. Den ska vara med helt enkelt. En riktig evergreen, om man kan säga så på everwhite, kanske man ska på julen. Ja, nu är det ju inte så vitt, nu är det ganska grönt. Evergreen. Everred. Okay. Ja. Ja, ja. Jag ska inte fördjupa mig i det. hörrni, jag kikar lite på klockan här och ser att vi håller på i 1,5 timme. Oj. Mm. Ja. Jajamän. Jajamän. Och det börjar bli dags för oss att avrunda. Mm. Och då har vi lovat Alex, din syster, Alexandra, att du skulle avsluta med frid på jord. Ja. Men innan vi gör det så måste vi ju också naturligtvis tacka så mycket för att ni har varit med oss. Och önskat låtar och likat, som man säger, tummen upp. Mm. Och delat, hoppas jag, och hjärtan och alltihopa. Det betyder jättemycket för oss. Eller hur? Det är verkligen så. Annars så sitter vi och sjunger in i en kamera och man vet inte. Så att för oss betyder det jättemycket. Mm. Så tusen tack. Och så måste jag naturligtvis också passa på att tacka alla mina kompisar runt om i Västmanland för det här året. Tyvärr kunde vi inte ses jättemycket, men det lilla vi har sett och det här ni har följt oss på våra livesändningar och så. Fantastiskt mycket tack. Och jag saknar er tusenfalt faktiskt. Och så får jag, det kommer ju vara livesändningar, vad är det nu, måndag och tisdag också? Nu tittar jag på Paolo, det är det jag frågar. Nej, måndag. Sista. Okej. Okay. Och då är det matlagning med Niklas. Ja, Niklas är fantastisk kock. Ja, det kommer bli häftigt. Och sen på söndag som sagt så släpper vi den här adventskonserten från Dingtuna kyrka med vokalgruppen Gliss, Sugar Tree och Leif Åhman. Och den får man inte missa. Så det är bara att koka gluggen, fixa kaffet, saften, bullarna, pepparkakorna. Ja. Och husen, jag säger soffan. Ta sin knäck, kanske. Ja. Hörde ni nu alltså? Det släpps en adventskonsert då från Dingtuna kyrka på söndag. Missa inte den. Och sen så är det då årets sista livesändning på måndag. Sen kan jag väl också, på måndag då är det en fantastisk kock som heter Niklas, en underbar människa som kommer hit och lagar lite midsommarmat. Nej, förmodligen har det någonting med julen att göra. Det får vi väl nästan tro. Jag har smakat hans rödvinsås en gång. Fantastisk kock. Men ändå
så tänker jag lite grann från min och Jossans sida i alla fall önskar er en god jul och gott nytt år. Vi kommer ju inte vara med här på måndag. Jag kommer ju vara med och titta precis som de andra. Naturligtvis. Vi kommer inte vara där och äta alltså. Kanske man skulle ta sig en sväng förbi studion där och se vad det finns för gott. vi får se, det låter jag vara osagt. Och likadant från Studieförbundet Vuxenskolan, där kommer jag säkert säga på måndag också kanske då. Jag önskar allihopa en god jul och ett gott nytt år. Kommer ni på någon form av verksamhet i studiecirkel i något häftigt ämne? Det kan vara vad som helst mellan himmel och jord. Hör av er till oss. Det är bara att ta luren eller skicka ett mejl eller vad som helst. Vi finns lättillgängliga överallt. Och så ska jag också påminna om att saknar ni oss under juluppehållet här så finns alla de här livesändningarna på vår Facebook-sida och på vår Instagram och på vår LinkedIn och på YouTube, vår YouTube-kanal förstås. Den finns liksom överallt. Så gå in och lyssna och de här gamla, när vi har sett och sjungit och spelat det här tidigare med lite allsång och lite allt möjligt finns där också. Även från i våras ligger allting kvar. Så att gå ut och lyssna och om ni saknar oss alldeles för mycket. Eller bara vill du få se en smula folkbildning i mellandagarna. Så det kan jag varmt rekommendera också. Nu går munnen varm på mig här. Men jag vill bara se det som får med allt. Sisådär ja. Så från oss alla till er alla helt enkelt då. En riktigt god jul. Och så avslutar vi alltihopa med Jossan här, Josefin Antonsson som ska sjunga Frid på jord helt utan min medverkan. Ja. Eller vill du ha någon tonart eller? Du, nej, det är jag tar det som jag hittar inuti. Ja, det är helt rätt. Helt rätt. Ja, och den är av, vad står det här? Olivia Blyberg och Sofia Karlsson som har gjort den här. Ja, så får vi hoppas att det låter bra kapella här också. I stjärnfull natt ett ljud så klart, frid på jord, frid på jord. Det klingade väl underbart, frid på jord, frid på jord. För sonaren kom med hopp och fri, men i min själ ordnat och strid ej fann jag under min levnadstid. Frid på jord, frid på jord. Må den trötte finna en hamn, ro hos Gud, ro hos Gud. Så ljuvlig som en moders famn, lov ske Gud, lov ske Gud. Du julens klara ljus och strid, med lys igenom mörkrets tid, och följ mig hem till min moders famn. Frid på jord, frid på jord, frid på jord, frid på jord. Fantastiskt. Tack så hemskt mycket. Tack så hemskt mycket. Och frid på jord, det får vi väl hoppas på. Ja. Hörrni, tack så mycket för idag. Och en god jul och gott nytt år. Puss och kram.